Hej, det här är Johan Falk, lärarkandidat på Nacka gymnasium. Här kommer lite introduktion och lite grejer kring en matte B-lektion som är idag den 21 november, måndag 2011. Jag har sammanställt det här på en sida som du hittar om du går till johanfalk.net/matteb. Här kommer lite mer anteckningar sen efterhand. Vi går idag igenom något som heter topptriangelsatsen. En grej som är bra när man håller på med likformighet. Och det finns 4 stycken uppgifter utvalda i boken som är obligatoriska att göra. De ska vi bli klara med. Sen finns det fler uppgifter om man vill fortsätta jobba med det. Om man tycker att man vill kolla på topptriangelsatsen igen efter min genomgång, så finns det här 3 stycken länkar till videoinspelningar av dem. Men det som är roligt kommer efter det, när vi ska jobba på någonting som heter Khan Academy. En webbplats som har fått ett antal priser för att det är bra pedagogik och de är framförallt bra för matte. Gör det ganska mycket roligare att jobba med matte. För att hålla på med, eller jobba på Khan Academy, så ska du göra 3 stycken saker. Eller ja, två saker som är viktiga. Först är att du går till Khan Academy, ser ut så här. Och sen loggar du in. Det gör jag med att klicka på login här uppe. Surprise. Och du måste ha ett Google-konto eller ett Facebook-konto för att logga in. Tyvärr är det så, man måste ha det, så du måste skapa det om du inte har det redan. Här finns det länkar för att göra det. Är du redan inloggad på Google, vilket jag är, så kommer du bli inloggad direkt och sen är det klart. Och då dyker ditt användarnamn upp här och liksom fungerar bra. Det är nummer 1 som du ska göra i den här listan. Eller först ska man göra uppgifterna i boken. Sen ska du logga in. Sen så ska du lägga till mig som coach. Om du går till Khan Academy igen, så längst ner, man tar en hoppa alla längst ner, så finns det en länk som heter Add a coach. Om du klickar på den så har du möjlighet att lägga till mig som en coach, så att jag kan se hur det går när du jobbar med matten här. Min adress som du ska lägga till är johan09 09 28@gmail.com. Om du lägger till den så kommer du få mig som coach, och det är bra. Jag kan nog inte lägga till mig själv, så att låt det bli den där. Så, när du har gjort det, då är du redo att börja göra uppgifter. Och det kommer förmodligen vara lite roligare än att sitta och jobba i boken. Uppgifterna går ut på följande. Vi har en grupp med uppgifter som är våra huvudmål. Om du lyckas med dem så kan du det här med vinklar och trianglar, och det är skitbra. Det är Angles 1 och Congruent Triangles 1. Om du vill ha extra utmaning av någon anledning, så finns det en till här som du kan göra, men det är ingenting du måste. Till på torsdag, det vill säga idag måndag, och hemjobb om det behövs, så ska du antingen klara en av de här 2, det vill säga, eller jag visar strax hur det går till, eller 2 av de här 4 i nästa grupp. De här är delmål som är bra att ha när man ska klara de här. Om man tycker att även delmålen är knepiga att klara av, då finns det ett antal bakgrundskunskapsgrejer här som man kan göra. Det är ganska fiffigt. Och vi ska se. Jag ska visa er hur det går till här. Om jag tar en av de här länkarna. Då trillar jag direkt in på någon övningsuppgift här. Och nu står det på engelska, och det måste vi tyvärr leva med. Om du tycker att det här är jobbigt, det här är bara ett alternativ till att jobba i boken. Om du tycker att det här är knepigt, så är du välkommen att jobba i boken istället. Det funkar bra. Här säger de den blå vinkeln är, eller de säger de här 2 linjerna är parallella. Den blå vinkeln är 79 grader. Hur stor är den här? Och då råkar jag veta att de här 2 tillsammans, den plus den, är 180. Så då är den här 101 grader i så fall. Fick en glad gubbe på det. Och så får jag fortsätta. Om jag skulle svara fel, säger jag att den här är 22. Får jag en sur gubbe och ser mätaren här uppe minskade ner. Och tar man 10 stycken uppgifter i rad, då blir man godkänd om man får en sån här gul fin stjärna som jag har. Och då är man duktig. Då har man klarat av det. Och målet är, som vi ser här, att man tar antingen en av de här 2 huvudmålen eller 2 av delmålen till på torsdag. Yes, tycker man att det här är knepigt, att man kör fast och vill ha hjälp, så kan man göra 2 saker. Dels kan man kolla på en video som finns här. Han som driver Khan Academy förklarar hur de här grejerna fungerar med vinklar och sånt där. Och så kan man också få en hint om man klickar här. Då får man steg för steg lösningar. Tar man en hint
så blir man straffad på den här skalan här uppe. Kollar man på video så blir man inte straffad. Ja, det var det. Jag hoppas att det här kan vara lite kul. Är det inte det så fortsätter vi med boken som vanligt. Tycker ni att det är kul så ska jag göra det bästa jag kan för att vi ska fortsätta använda Khan Academy. Vi ses. Hej!